Jag är jättejobbigt. Ah! Döda alla med ljud. Jag är inte expert på ljud om jag ska veta det. Kan ni säga om det låter bättre nu? Om jag inte skrämde bort med att ljudet gick igång helt plötsligt. Är det bara massa ljud i tiden som knastar, eller var det bara löjligt hög volym ett ögonblick? Är det för lågt, är det för högt? Kör vi lite lägre. Sådär. Okej, okay, jag tycker vi pratar svenska, blir det enklare så? Ja, det blir mycket. Har närmare munnen? Närmare munnen. Sådär ja, tjena. Ja, bra. Det är inte det vi är ute efter. Ja, smart jag är på dansen. Alltså, är det bara jag eller så har han kicks lite så här små oskefull utav spelar? Jag tror det är ljussättningen just nu, men det är så här. Han ser jättefort ut. Han ser ut som en person som vill downsmasha dig. Han ser ut såhär. Det här är så här klassiker. Jag var liksom på Remac och tyckte det var lite småkul. För det var en period när ljuset från taket lyste på spelarna så det såg lite halvskumt ut. Såg du den där, någon som ser riktigt farlig ut under så här, rätt belysning är Hamza? Ja, oja. Jag körde ju en... Han ser farlig ut hela tiden. Jag körde en crew battle mot honom på Air of the Throne förra året. Ja. Och då är han ju ensamma på varsitt land att köra. Och hans game face, han ser verkligen ut som han ville mörda mig. Alltså det var... Det måste vara så himla liksom, psykande liksom, man bara kollar till sidan. Liksom, så ser man någon som har värsta murder face. Ja. Alltså, jag kommer bränna din by. Jag kommer ta din familj. Oh, oj, den där DI:n. Den går att kritisera om man nu vill det. Så vi börjar med att hålla kickstart första matchen. Jag hoppas han trodde att han skulle göra upthrow. Alltså grejen är den att det jag tror är bara ovana, för man vill, alltså man hinner reagera på det in på hans på Peach F-Row. Mm. Den är tillräckligt uppenbar, den är tillräckligt seg. Så. Nej, det är sant. Det är bara ibland human error, men majoriteten fallen så ska den inte vara några problem alls. Tycker jag. Vet du någonting mer om Elbarto? Elbarto, jag tror han är bekant med Arson och är en hidden boss. Ja, han var ju här... Kommer han inte tvåa på webballen på Turen som jag fick så mycket kritik för? Ja, den var inte rolig. Nej. Tanken var fin. Det var många hidden bosses. Ja, och Gustavo bytt namn till Sanchez. Och, han permanent en tagg. Ja, men det är såhär. Det kunde inte jag veta när jag kollade på listan för att försöka avgöra om det är någon som inte borde vara där. Nej. Alltså det är roligt. Det började som ett skämt liksom. Såhär, typ. Två dagar innan, så jag borde tagga... Med hans efternamn, eller tänker du? Nej, han heter Pollack. Jag blev bara osäker. Var kom det ifrån då? Alltså, hans pappa är ju... Det var inte i tysk och polsk. Tror du han hade kommit undan med den där recoveryn om man kunde se vad som hände där nere? Det där känns som så här favorable Pokémon Stadium, du ser inte vad som hände, det gör inte jag heller. Ja, jag vet inte. Alltså, jag tycker alltid det är bara knepigt att recover som Mark och PS. Yeah. Man, alltså det händer ganska ofta liksom för Marts och PS. Eftersom man inte ser någonting så man vill ha liksom alla mix-ups med sweet spoten och liksom... Så är det så svårt att liksom få till rätt recovery. Så ibland hamnar man på stage eller ibland hamnar man för liksom bottet. Det var intressant recovery, det får vi med media. Ja, nice.
Oj, där kom den. Kastar du på honom? Nice. Ja, har du sett den eller? Real life. För ni som yeah. inte såg du gör bara mental damage, inte distraktions damage. För ni som inte såg i streamen när Juna, Adam... Juna har en Stitch stitchad figur som kastade på Elbarton när han fick en Stitch face i ansiktet. Då är frågan hej. Hur långt de har kommit i turen? För jag antar att de är gratis affärsen. Nej! Ja, det var... Oj. Reaching alltså, det måste ha varit typ den framen när handen var rakt ut och beträffande vapensmashen. För att få hard hitten på den där såg väldigt långsamt ut. Alltså soft hitten dödade inte. Nej, okej. Okay. Ja. Det var alltså... Det var semi-hard. Det var mid-hit. Jag tänker mig, hade jag varit en TFC så hade någon, han styrt sig utanför banan dött också. Ja, det hade han säkert. Ibland vill de bara ha en TFC på hypen. Jag var imponerad av att Adam Kix på något sätt ändå diade in i för stringen. Jag har ingen aning vad som hände där under. Och Adam Kix tar en 2-0 och tycker att det här är roligt.